recording, Erikovic. Yes. We are waiting for our ananas shake. Beställa faktiskt en ananas. Förstod vad jag menar. Vi är på Kamala Beach. Bor en bit härifrån. Just nu såg det ganska lugnt ut, men det var lite vågen i faktiskt. Det var ganska kul. Leka lite i vågorna, lasta en tennis och softa. Var inte det bästa vädret, men... Nej, det kommer. Thank you very much. Thank you so much. Kapkonka. Kapkonka. To the Pippi Islands, where the dreams come true. Have a good lot, boys. Hi. Tillbaks till Pippi Island. Denna gång med Erik och Marcus. Vad har vi gjort idag? Vi har spelat strandtennis. Haft det jävligt soft på stranden. Kolla in poolen. Och kolla in det sjuka klimatet. Jag gillar bergen. Imorgon kör vi troligtvis en liten båttur. Eller fan en fet båttur på 9 timmar. Till Bamboo Island. Monkey Beach, Maya Bay och så vidare. Det ska bli jävligt kul. Måste ta upp väderleksrapporten, eller hur? Det står att det ska regna och åska varje dag, men det är inte det. Det är lite molnigt, men kolla, man kan se månen om du ser. Oh, nej, det blixtrar inte. Jag kommer inte göra det imorgon heller. Pippi Island. Pippi Island. Pippi Island är vi på. Ja, det är. Ja, det är. Vi har varit här i 2 nätter nu. Two nights. Yeah, buddy. Där sitter Marcus och gungar. Hallå, hallå! Ja, det är trevligt. Vi har... vad gjorde vi igår? Kan du berätta lite om? Igår var vi på båttur. Vid Monkey Beach. Maya Bay. Det var 9 timmars båtresa eller trippresa, vad säger man? Ja. Och det var 6 öar, nej vad var det? Stopp. Ja, men det var olika stopp med lite stränder och snorklingställen och sådär. Ja. Det var jäkligt nice var det. Det var riktigt nice. Mm. Klart vatten på sina bra ställen. Sen avslutade vi kvällen med bra. They put you up because I want to sing. Yeah, you wanna. Sen avslutade vi kvällen med festen här på andra sidan Pippi Island. Nu har vi ett par fötter här som är dryga. Vi kan stå så här så han kan gunga i bakgrunden. Kan det är sjukt drag på andra sidan på kvällarna. Så vi kommer göra samma sak ikväll i tanken. Vi har legat här på stranden hela dagen.
Det är jävligt mysigt faktiskt. Ja, avslutar med två buckets nu så man börjar känna på, alltså få bra feeling. Så vi ska väl hem, byta om lite torra underkläder. Börja ladda upp för kvällen. Så ses vi... Vi ses nu! Där! Vi ses där.